3139, matte 2b, matte 2bc, 3134, matte 2c. Förhörningen A, B, C, D är inskriven i en cirkel. Så skriver jag här nu då. Jag ska bara ha en penna. A, B, C, D. Eh, jo. Vinkeln A är X. Kanske det är inte A. Det får vara, det är inte skalänlig i alla fall. Vinkel D är Y. Eh, vinkel B är X är 35. Vinkel C är 2 Minus 40 Så eh, Beräkna vinklarna i förhörningen A, B, C, D. Så ska vi räkna då? Eh, ska vi räkna X adderar med 35 grader. Grader ska det vara där. Följt mig för det. Och Vi ska adderar med y är lika med 180 grader. och Vi har också X adderar med 2y-40 grader är lika med 180 grader. Vad säger den till oss? Den här båda har motiveringen att motsatta äh, vinklar i en inskriven äh, förhörning är 180. Summan, deras summa. Okay. Ni får skriva det. Jag ska inte skriva någonting, men ni får skriva. Och då har vi två. Ähm, det här är konsystem, så har vi två. Om jag tar subtrahera de båda då, då så har jag x subtra med x är noll så har vi y subtrahera med 2i är negativ y. Så har vi 35 subtrahera med negativ 40 är positiv 75 grader är lika med 8 är 0. Det vill säga, om vi tar minus y där, minus y där så har vi i är lika med 75 grader. Om vi vet redan vad det är, y, så kan vi lö lösa x. Så har vi X är därmed 35 grader, och därmed 75 grader. Om vi tar den här som ekohon 1, så använder jag ekohon 1 nu. E grader är lika med 180 grader. Då har vi X är därmed 110, hoppas jag, är lika med 180 grader. Så, så drar vi 110 grader, så drar vi 110 grader. Så drar vi här, så har vi X är lika med Vad blir det? 70 grader. Så vinkel, var är svar nu då, allihopa? Svar skriver vi här. Vinkel A är lika med X som är 70 grader. Vinkel B som är 70 plus 35, det är 105 grader. Eh, vinkel C som är 2I, 75 gånger 2 är 150, 110 grader. Vinkel D som är 75 grader. Om ni aderar allting den här hoppas jag att ni får 360 14 16 och 360. 360 ada.